Gishe, nu är det alltså allsvensk premiär imorgon. Göteborg här hemma på Malmö stadion. Du kommer starta. Är det nervöst? Ja, inte nu, men det kommer bli imorgon lite innan matchen. Men det släpper när dumman blåser igång. Är det en bra nervositet? Ja, det tror jag. Hur känns det liksom? Hur känns det? Allsvensk premiär, säkert 20 000 på läktarna, Göteborg som regerande mästare. Ja, det är kul att spela fotboll. Jag tycker det är alltid kul, kvitt om det är premiär, om det är sista matchen. Det är bara kul. Inför en sån här dag, liksom, i natt och sådär, är det svårt att sova? Eller? Jag har aldrig svårt att sova. Jag sover som en stock. Är det någon skillnad på den här kvällen mot andra kvällar, om man säger så? Laddar du upp på ett annorlunda sätt? Jag tror jag dricker nog lite mer vatten än andra kvällar och käkar kanske lite nyttigare än annars. Så det blir ingen pizza ikväll i alla fall. Vad annars då? Göteborg, de är ju väldigt duktiga, många unga duktiga spelare. Har du hunnit se dem här under försäsongen? Jag bryr mig faktiskt inte om Göteborg alls hur de spelar, utan jag tycker vi ska koncentrera oss på hur vi ska spela. Och om vi gör det vi ska göra så kommer vi vinna. Vad tror du på för typ av match då? Så det blir mycket kamp. Och vi kommer stå upp bara. Vi kommer smälla på vi också. Så. Ge mig ett drömscenario. Drömscenario? Mm. Vi har ett snabbt mål. Skog får in den. Sen så innan halvlek gör vi mål igen. JJ. I början av andra så gör jag mål. Och så, sen så gör Ola mål i mitten av andra. Sen så är det slut. Låter riktigt bra. En fråga till bara. Vänta, jag glömde en sak. Sen kommer Agon in i slutet och gör mål också. Men jag tänkte på det. Du fick spela lite anfallare nu sista i genrepet här mot Häcken och gjorde det väldigt bra ifrån dig där. Blev det lite så här kluvet då? Du har ju spelat yttermittfält i stort sett hela försäsongen och så gör det bra ifrån dig på topp. Hur känner du där? Jag har varit anfallare väldigt lång tid innan jag blev yttermittfältare då. Det var riktigt kul att spela i anfallet. Så man längtar tillbaka lite, men det är bara in och köra. Jag får ta min plats på högerkanten. Liksom. Du har inga problem med det. Är det. För att vissa spelare är ju väldigt noga med att de vill spela på en fast position och inte flyttas runt. Hur ser du på det? Jag spelar och blir tillsagd att spela. Det är inget mer med det. Jag är 19 år. Vad ska jag gå in och bestämma? Nej, jag spelar och blir tillsagd att spela.